av alla. Och det här kan innefatta då självklart punktskrifts redesign, att lägga till bildbeskrivningar kanske om sådana fattas och så vidare. Just det. Så om vi tittar på konkret på arbetsområden som vi har framför oss för att realisera den här visionen. Det finns fem kategorier här. Produktionsskapande processen, innehållet självt, content, det sätt man får tag på innehållet, apparaterna man använder för att konsumera innehållet och till slut användaren. När det gäller produktion och skapande då, så är verktyg oerhört viktiga. Utan att placera verktyg i producenternas händer som gör mycket av det här arbetet naturligt, så har vi stora problem. Kunskap hos producenter är väldigt viktigt. Jag visade de här O'Reilly Best Practices tidigare, som är en del av vårt arbete för att öka på kunskapen generellt sett. Print first, eller tryckta boken först-paradigmet, fortsätter vara ett hot. I alla fall så länge det inte finns verktyg som kan, så att säga, överkomma de problem som det innebär när den typografiska kulturen, där den tryckta sidans statiskhet är helig och aldrig får upplösas, är faktiskt ett hot. Oj, nu blev det fel där. Så, när det gäller innehållet då, hur väl stämmer innehållet överens med standarden? Använder man faktiskt de tillgänglighetsaspekterna som finns i standarden? Hur ser upphovsrättsskyddet ut? Upphovsrättsskydd har en tendens att hindra tillgänglighetsteknologier för att komma åt innehåll till exempel. Och även innovation är ett hot. Därför att just när revolutionen pågår så är det väldigt många som gör experiment och andra nya saker som ingen har tänkt på förut. Såklart väldigt, väldigt spännande. Men också en risk för instabilitet och oförutsägbarhet hos innehållet. När det gäller åtkomst då, så är själva gränssnittet för åtkomst, oavsett om det är en kommersiell e-boksajt eller ett bibliotek, gränssnitten måste vara tillgängliga självklart. Upptäckbarhet, discoverability, att jag som klient ska kunna få veta exakt om en bok jag vill ha faktiskt passar mina önskemål. Det här är generellt, och jag har inte bara med läshandikappare att göra, men ett sätt att filtrera innehåll efter dess egenskaper. Det finns en metadatastandard som används inom kommersiella industrin i alla fall, som heter Onyx, som faktiskt förra året la till en ny uppsättning metadatafält. Det heter CodeList 196, som är till just för att man som användare ska kunna få veta exakt hur tillgänglig en bok är. Är alla bilder beskrivna? Finns det ljud? Är navigationen komplett? Och så vidare och så vidare. Så det där är en bra händelseutveckling. När det gäller apparaterna så är det ju samma sak igen då. Hur väl stödjer de standarden? Hur väl är de uppbyggda på ett sätt så de kan anpassa sig till användarens behov? Generella designen när det gäller då tillgänglighetsaspekter, både motoriskt och gränssnittsmässigt. Och tillåter de att tillgänglighetsteknologier såsom skärmläsare och punktskriftsdisplayer kopplas in och så vidare. Och så till sist användaren då, som vi redan har nämnt. Användarens kunskap och erfarenhet om hur man använder den här nya världen av böcker är också en otroligt viktig egenskap. Så de här punkterna är så att säga de arbetsområdena som vi behöver fokusera på när vi går vidare. Och här är vad vi har gjort hittills. Best practices med O'Reilly, som jag nämnde, är fullbankade med tillgänglighetsinstruktioner.
Vi arbetar med fortsatt standardisering och jag kan inte påpeka hur viktigt det är att vi fortsätter vara mycket aktiva deltagande i detta, både inom IDPF men också inom V3C och då ISO. Vi har precis publicerat som en sorts kompanjon till O'Reilly-böckerna tillgänglighetsguidelines på IDPFs hemsida. Jag ska se om jag faktiskt kan visa dem. Återigen, vi funderade på om vi skulle publicera det här på DAISY.org, men vi valde IDPF.org eftersom det här inte är ett särintresse utan ett allmänintresse. Det här är en sorts snabb guide för producenter av innehåll där de tar sig igenom de olika aspekterna av bokformatering och produktion som är viktiga då för att skapa en bok som är bra för alla. IDPF.org/accessibility/guidelines. Man kan säga att det här är en motsvarighet till V3Cs WCAG och bygger också på WCAG. Allt som WCAG säger gäller också här, men med vissa tillägg då för e-bokspecifika ändamål. Vi behöver verktyg för att kolla hur tillgängliga böcker är. Producenter behöver de verktygen, konsumenter behöver de verktygen. Alla behöver vid vissa tillfällen i kedjan möjligheten att ta reda på hur väl producerad en bok faktiskt är. Och DAISY Consortium har precis gått ut med ett call for participation i att skapa ett verktyg som kan hjälpa till i att gå igenom böcker och analysera dem interaktivt med en användare för att se att allt står väl till. Jag tror det är en oerhört viktig del både i uppfostringen av producenterna men också av andra skäl för att se till att vi verkligen bankar in den här idén om att en bok ska vara producerad för alla. Vi arbetar också med motordelar för läsverktyg, ett så kallat SDK. Under nästa år som återigen då kommer vara till för att kommersiella tillverkare av läsverktyg ska kunna använda de här motordelarna och få tillgänglighet så att säga till stor del gratis i och med att det är inbyggt i motorerna. En sak som vi inte arbetar med ännu är just produktionsverktyg. Det är någonting som vi hoppas kunna starta under nästa år också. Att se till att det finns bra produktionsverktyg som inte har tryckt bokförst-paradigmet som sin startpunkt utan likt de produktionsverktyg vi har för DAISY istället utgår från den digitala utgåvan först. Hur ligger vi till? Fem minuter till. Okej. Okay. Så låt mig visa ett par grejer. En del av industrin i USA som verkligen har exploderat när det gäller e-boksrevolutionen är just i utbildningssammanhang, i skolor. Mycket startades av Arnold Schwarzenegger en gång i tiden när staten Kalifornien hade extremt budgetunderskott och han bestämde att man inte skulle köpa tryckta textböcker för 1 000 kronor styck längre utan gå till e-böcker endast. Det blev lite panik just i det läget men det startade en utveckling där i nuläget det finns många tjänster som så att säga, fungerar som mellanhänder mellan förlagen och skolorna, alltså lärare och elever, som tillhandahåller det som kallas för ibland ett LMS, ett Learning Management System, alltså en portal där studenter och lärare går in och har sina bokhyllor och gör sina tester och allting är digitaliserat. Ett exempel är Vital Source som har 2,5 miljoner användare idag runt omkring världen, alltså lärare och elever. Ungefär 100 000 titlar är aktiva just nu, så det är alltså här, det här är en stor plattform. Då ska vi se. Så det här är ett av deras läsverktyg, Vital Source Bookshelf, som finns för alla tänkbara paddor och plattor och PCs. Som då är den huvudsakliga läsverktyget då för elever. Ah, så blir det fel på upplösningen, jag visste det. Ah, ja.
Så här är bokhyllan där det finns ett, det här är då helt baserat på EPUB 3, så alla böckerna som går genom Vital Source-plattformen är baserade på EPUB 3. Det man också har är integrering av någonting som heter LTI. Om ni inte är så mycket inne i just digitala tjänster för utbildning, så är det en tråkig förkortning. Men det är helt enkelt idén att med digitala böcker så kan studenter göra såklart tester eller andra typer av övningar. Och vad LTI medger är att man kan så att säga kommunicera mellan läraren eller något annat institut som är så att säga ansvarigt för att testa och mäta elevernas prestationer. Och allt detta är inbakat så att säga här, så att man kan göra det som heter en LTI launch, som innebär då att studenten i fråga blir ombedd att göra ett test inne i sin bok. Och sen när han eller hon är klar så trycker han eller hon på en knapp och testet skickas tillbaka. Så själva processen är inbyggd i läsandet. Man har också då såklart möjligheten här kommunicera med grupper. Man kan göra highlights och bokmärken som man delar med sig i klassen. Läraren kan såklart göra markeringar i böcker och skicka ut den till klassen så att man kan se specialannotationer från läraren. Vad ska vi ta? Här är ett exempel då på en EPUB 3-bok som de har gjort. Lite experimentell i sitt upplägg. Om man vill så kan man visa navigationsdelen här, som då är klassisk, inte så stor i just det här fallet, som vi känner igen från Daisy. Men det man har gjort är då att ha kapitlen som mer webborienterade. Det här är faktiskt en EPUB 3-bok. Man kan expandera ett kapitel och kommer då ner till texten. Ska jag våga mig på? Jag gör det. Sätta på den inbyggda skärmläsaren här. Återigen, det här är då inte ett exempel på en bok som är specialgjord för tillgänglighetsändamål, utan det här är en kommersiell titel som 2,5 miljoner användare runt omkring världen just nu konsumerar med ögon, öron eller fingrar. Så det där är ett gott exempel på vad som händer. Ett annat lite kort exempel när vi talar om tryckt bok först paradigmet är, jag vill bara visa den snabbt, ett nytt produktionsverktyg för EPUB 3 som heter Blue Griffon. Det här är en känd, snart kommer den upp där, ja. Det här är en känd HTML5-editor som nu har ett speciellt EPUB 3-läge där man kan editera EPUB 3-böcker. Jag kan öppna EPUB-versionen av EPUB 3-specifikationen till exempel. Så det här är då alltså när man inte har tryckta boken först paradigmet utan arbetar med webbteknologierna först. Och det här är faktiskt ett väldigt bra steg framåt för den här editorn, förutom att den har då det som kallas WYSIWYG, att man kan se själva layouten och inte behöva titta på koden, så har den också väldigt många inbyggda funktioner som är mycket intressanta för tillgänglighet. Så som till exempel ARIA-uppmärkning, EPUB Type som vissa av er kanske känner till, som man använder för att injicera bok semantik in i HTML, stöd för MathML och SVG och så vidare. Så det här är en alldeles ny och väldigt spännande tillskott just när det gäller produktionsverktygsbranschen. Så, hur ser det ut? Ser det klart ut? Okej. Japp, då tackar jag för mig. Har ni frågor så är jag kvar här. Förhoppningsvis hela dagen, men inte imorgon. Tack så jättemycket, Marcus, för det här. Du ska också få en present, givetvis. Tack för att du kom.